får liksom stå för vår politik i ett samhällsklimat som är rätt tufft. Men och det ser man inte likadant ut i hela Sverige, vill jag påpeka. Förstärker ni inte fördomarna genom att ge ut en guide där det står att man inte ska använda kostymer? Absolut, så där får vi skärpa oss. Ja. Du backar där på den punkten, det noterar vi konstant. Ja. Väljarna gillar de nya Moderaterna. Enligt mätningarna så ser man att ni har goda siffror. Hur ser du på de här siffrorna eller de här framgången i relation till att de till stor del, eller viss del åtminstone, bygger på väljare som kommer från de mindre partierna i alliansen? Ja, alltså, så funkar ju vår väljarmarknad. De brukar fråga politiska partier vilket valresultat de ska ha. Och det brukar då summeras till ungefär 160%. Och så många väljare finns ju helt enkelt inte. Utan det är ju ett nollsummespel i den meningen att man tar och ger från varandra. Jag tycker dock att delvis nu på slutet är en felaktig beskrivning. Vi ser väldigt tydliga övergångar rakt från Socialdemokraterna till Moderaterna. Men, och det är för att visa på ödmjukhet, om det är någonting vi har varit bra på i Moderaterna så är det att vinna val när det inte är valdag. Men tycker du att ni har visat därför ska man vara ödmjuk. Tycker du att ni har visat den generositet som krävs kanske av ett stort parti gentemot de små i en koalition? Ja, alltså dels så har ju vi haft att ta ansvar för ett läge där de rödgröna har varit i överläge. Vi måste så säga, skydda svenska folket från risken att få fel regering. Ja, är där känner vi ett stort ansvar. Lika jo, det är klart att det är, men därför så har inte min idé varit nu ska vi se hur vi byter partier i alliansen. Jag har haft ett underläge att ta i kapp mot rödgröna politiker och det är det som jag har haft för ögonen. Men om ni har varit generösa, hur kommer det sig då att Centerpartiet och Kristdemokraterna ligger och balanserar på 4%-spärren? Ja, dels så tror jag att det är tufft. Vi är redan 7 riksdagspartier, det är många som slåss om uppmärksamheten. Och det är säkert sant som sägs att alla får inte lika stort utrymme. Men å andra sidan såg vi i valet 2006 att från det läge vi är nu fram till valdagen i vår allians så var det huvudsakligen KD och Centern som gick framåt. Mm. Men med tanke på hur viktiga småpartierna är för alliansen och för dig som statsminister, vore det inte egentligen lämpligt att du drev en valkampanj där du uppmanar folk att rösta på KD och Centern? Nej, men jag är inte vald med det uppdraget. Jag är vald att uppmuntra folk att rösta på Moderaterna. Annars så ska jag ta ett annat jobb. Och däremot så ska jag naturligtvis se till att också vår allians tillsammans får en majoritet. Men det måste jag ju visa ett förtroende för mina kollegor att sköta sina respektive partier. Mm. Vi har visat att vi också kan regera tillsammans. Debatterna med Mona Sahlin är viktiga i valrörelsen. Många har skrivit om det här. Hur är hon att debattera med? Jag tycker att det har varit lite svårt av det enkla skälet att vi har väldigt olika debattteknik och stil. Och det är inte så mycket att säga om, vi är väldigt olika. För något år sedan sa du när ni debatterade att du längtar efter Göran Persson. Har jag sagt det verkligen? Ja. Skit i jag måste nästan uppsöka en terapeut efter det uttalandet. Och det är faktiskt en väldigt naturlig reaktion. Så att jag vill faktiskt gratulera Fredrik till att börja med här till att du får möjlighet att tala med mig. Stort grattis. Och jag har ju lyssnat på talet och jag förstår att du behöver en konsult om du ska klara valet. Och jag gör vad som helst för pengar just nu. Och ska du dessutom beskatta herrgården, då behöver jag ännu mer. Men att jobba åt dig skulle nog vara bra, för du har ju näringslivet i ryggen och de har pengar. Så är det, va? Men den första åtgärden som du måste göra, va, det är att du måste komma i bättre fysisk form. Mm. Ja, du är alldeles för mager. jag vill minnas, du var väldigt uppe i vikt ett tag, eller inte väldigt, men jag var lite småimponerad. Mm. Hur mycket har du så att säga olyckligtvis gått ner? Ja, 5-6 kilo kanske. Ja, det är illa. Hur är det? Har du gett upp sån här fantastiskt fin räksallad? Ja, det är ganska sällsynt nu. Semlor till frukost? Ja, jag har faktiskt släppt det, det är sant. Har du gjort det? Mm. Jag hamnar på dåliga rådgivare, det är helt klart. De här svarta katastroflådorna med kaninmat. De har jag också övergivit. Ja. Det här, alltså jag kan säga att det finns en, rör du på det också? Ja. Ja, helt onödan. Då måste du ju äta ännu mer för att gå upp i vikt. Nej, det finns en person, hörde, i Europa som jag är imponerad av, och det är Helmut Kohl. Alltså, det var vid en tillfälle, då började han äta smör.
åt kopiöst med smör. 10 klickar och du vet, tog in en skett till. Va? Sen började han tänka klart, det där smörjer hjärnan. Så Fredrik, jag ser bara en råd och det är att Filippa och du flyttar ut ur Sagerska och in i en av mina flyglar på Torp. Och så ska du få äta upp det ordentligt. Enligt Persson-dieten, det goda livet, GP-metoden. Har du provat den någon gång? Nej. Nej, men då tror jag faktiskt att Fredrik kan bli en stor statsman. Och då kanske du till och med kan växa i den, kan vi hålla upp den? I den här. Jag vill, vad står det Fredrik? Vad ska jag på? Jag vill växa som statsminister. Ja, den kan du spatsera i. Tack så mycket. Men det är ett tag innan du ska ta på dig den. Ja, det kan man säga. Så kul samarbete. Ja, tack så mycket. Fredrik. Och damer och herrar, Fredrik Reinfeldt. Tack så mycket.